Hej och hjärtligt välkomna! Peter Esse här. Idag så ska vi prata om hur vidare vi faktiskt kan spara pengar på att byta från rörligt månadspris som de flesta har på elen till rörligt timpris. Det vill säga att vi betalar olika kronor per kilowattimme beroende på vilken tid det är på dagen. Och om vi då kollar på elräkningen som då vi fick här för augusti så är den på 2768 kronor. Det är ju rekordhögt. Det är otroligt mycket pengar. Och vi vill egentligen veta två saker då. Det ena är vad blev det per kilowattimme och sparar jag någonting jämfört med att ha rörligt då? Rörligt månadspris. Enklaste sättet att ta reda på det är att gå in på offpeak.se. Och sen visar din data. Vi får logga in första gången. Sen så nu ser vi här de senaste 31 dagarna. Så det är inte så aktuellt. Men vi trycker på knappen där eller den texten. Och så ser vi då att det här är konsumtionen för förra månaden. 2729 kronor kostade det mycket riktigt. Hade jag då haft viktat spotpris. Ungefär vad månadspriset är då. Eller om jag hade haft månadsavtal. Där det blivit betydligt mer och jag har alltså sparat 1029 kronor. Alltså jag har sparat 1000 kronor. Det låter ju helt enormt egentligen. Istället för nästan 4000 kronor elräkning så hade jag alltså då strax under 3000. Men är det så enkelt? Stämmer det här verkligen? Vi ska ta en titt på det. Men först lite reklam. Inslaget presenteras i samarbete med Dreamy D10+. En rimligt prissatt appstyrd robotdammsugare som stöder rumsindelning, no-go-zones, virtuella väggar och även självtömning. Lär dig mer om robotdammsugare och Dreamy D10+ via länken i beskrivningen. Välkommen tillbaka. Det finns bara en förklaring till den här besparingen och det är att vi har en elbil utanför som vi har laddat med 287 kilowattimmar i augusti. Men endast 5% av kostnaden har gått till elbilen. Det har ju förklaringen i då möjligheten att ladda när det är som absolut billigast. Så vi kollar detaljerad graf här. Så då ser ni här att elprisöre, det är de här gula staplarna här. Eller vågorna upp och ner. Medans förbrukningen är de blåa staplarna. Så jag lyckas liksom ta in förbrukningen när det varit som billigast. Och på så sätt har jag kunnat ladda med 48 öre har det kostat att ladda den bilen. Alla de här priserna som jag pratar om nu, alltså även det totala här, 2729, 48 öre för att ladda bilen. Det är exklusive nätavgiften, den som jag liksom får betala, det är 1,20 kronor ungefär per kilowattimme som jag får betala till nätägaren. I den här videon så exkluderar jag allt det helt och hållet. För den är ju konstant så att säga. Den är konstant hög. Eon, mina nemesis. Att det har blivit så här, det är ingen automatik eller så. För att det finns ju Tibber smartladdning. Det vill säga att jag har bilen här. Och så står det smartladdning aktiv. Och då så ska den då bara ladda när det är som billigast. Men många då dagar i augusti. När det har varit så billigast så har det ju varit enormt dyrt fortfarande. Mycket, mycket, mycket dyrare än att ladda på stan då. Så jag har helt enkelt kollat hur ser det ut nästa dag här plus. Ja, men det ser liksom hyfsat ut. Då har jag satt in laddkontakten. Och utöver det sen så har jag schema på laddboxen som gör att den laddar enbart mellan 00.00 och 04.00. För det är de timmarna som det generellt sett är som billigast. Så jag har haft möjlighet att ladda enbart de nätter som det totalt sett är billigast så att säga. Det är klart att det kräver lite planering. Det är klart att det kräver en bil som har ganska stort batteri som gör att det faktiskt går att köra ett tag innan den behöver laddas igen. Och det kanske också kräver framförallt att vi inte pendlar långt till jobbet varje dag och behöver ladda. För då hade det varit väldigt dyrt att ladda. Då hade inte jag laddat här hemma i augusti alls tror jag. Så that's it. Sparar vi då alltid på timdebitering? Ja, det finns en... Jag räknade lite på det faktumet att
Vad skulle hänt om jag inte hade haft elbilen? Utan jag hade bara haft vitvaror och prylar hemma som hade dratt ström. För att det här huset värms inte upp av luftvärmepump eller direktverkande el eller någonting annat som drar ström. Utan vi har fjärrvärme. Så att det eldas på någonstans i Malmö hamn. Sen så färdas det varma vattnet hit då. Och i sin tur värmer upp mitt vatten. Jag har inte ens någon varmvattenberedare. Utan när jag drar på vattnet så värms det upp där och då. Och det priset har inte varit beroende av elen. Det låtsas då som att jag inte har elbil. Så vad har vi då kvar att kunna förändra? TV och sådär. Jag menar, vi tittar på TV när vi kommer hem från jobbet. Och så tittar vi inte när vi sover. Kylskåp och frys och sådär. Då, det kan vi inte stänga av. Och lamporna, de går ju igång när det är lite mörkt ute. Och sen så får de ju släckas då när vi går och lägger oss. Lampor tar inte så mycket. Standby tar ingenting. Vi pratar några kronor per år numera. Standby-produkt. Alltså tv som man sätter på standby. De får inte dra mer än 0,5 watt. Så att det är liksom, det ska till många, många år innan det blir någonting. Så om vi då räknar bort bilen. Vi räknar bort 287 kilowattimmar. Vi räknar också bort den här kostnaden för det på 138 kronor. Då helt plötsligt så har vi ett pris per kilowattimme på det som blir över på 4,26 kronor. Och så får vi ju då kolla på vad alla andra betalar det här utan tillägg. Alltså i form av avgift, månadskostnad och sånt till elbolaget. Så vi kollar på E.ON. Och så elområde 4 som vi tillhör. Då är det alltså 4 kronor per kilowattimme då. Då har vi alltså haft 20 öre dyrare genom att ha timpris. Hur har vi hamnat där? Jag vet inte riktigt vad det är som jag skulle kunna förändra här i hemmet. För att mat, min son kom precis hem här nu och var inte så glad att jag satt och spelade en film i köket här nu. För att han är ju blixtungen när han kom hem från skolan. Och sen är han blixtungen när han kom hem från fotbollen också. Och då kan man inte riktigt säga, nej, det är priset för dyrt här. Så att det blir inte mat förrän runt midnatt. Diskmaskinen går ju att skjuta fram. Oftast gör den det. Vår har jag inte riktigt lyckats liksom skjuta den i tiden. Medan tvättmaskin och torktumlare är ju sånt man pratar om. Men det finns lite en annan sak. Jag vet inte riktigt så här. Men för om jag då skjuter fram tiden på tvättmaskinen till typ så här 00:00 så blir den klar runt 1:30 på natten. För då ska jag ställa väckarklockan och gå upp och lägga det i torktumlaren då? Eller ska jag vänta till nästa dag? Plocka ut i torktumlaren och sen ska det, förlåt, plocka ut det ur tvättmaskinen. Lägga in det i torktumlaren och sen vänta på nästa natt. Det går ju inte. Det är jättedumt. Och dessutom så får jag inte ens prova för min hustru. För hon blir jättearg och säger att det blir skrynkligt om att man kör den direkt. Och sen nu har ju brandskyddsmyndigheten gått ut och sagt att herregud, kör inte framförallt på natten. För det finns en liten förhöjd brandrisk i det. Och då har jag, det är väldigt mycket damm i de där, blir det ju. Alltså det finns en liten förhöjd brandrisk. Och det är lite så här, hur mycket ska vi riskera egentligen för det? Men det slutar ju inte där. För att, jag gjorde en liten kalkyl här. Om vi faktiskt skulle göra så att vi körde tvättmaskinen och torktumlaren och diskmaskinen. När det är som billigast i augusti. Jag fick en liten uträkning här från en trevlig medlem i Tibbergruppen på Facebook, och jag länkar till den i beskrivningen. Så jag kollade här då när det är som absolut billigast. Ja, men det var ju 03:00, då kostade 1,45 kronor per kilowattimme i augusti. Så då sa jag, ja, men då kör jag tvättmaskinen, torktumlaren och diskmaskinen då. Och då är det som billigast. Tvättmaskinen kostar 4,27. Hade jag kört den var som dyrast så hade den kostat 16,80 öre ungefär. Men det är ju en dålig jämförelse. För varför skulle vi aktivt vilja köra de grejerna då? Utan vi får då jämföra med billigast mot om vi har haft rörligt månadspris. Så genom att köra då tvättmaskinen och torktumlaren och diskmaskinen är som billigast. Vi ska spara 7 kronor på tvättmaskinen genom att köra den som är absolut billigast i augusti. Jämfört mot rörligt månadspris. 31 kronor eller 32 avrundat hade vi sparat på torktumlaren. Och 38 kronor hade vi då sparat på diskmaskinen.
Men i gengäld då, så vi kan liksom inte skjuta förbrukning på ugn och spis till någon billigare timmar. Utan vi kör ju den när det är som dyrast, helt enkelt. För att det är därför elen är som dyrast just då. För att alla står och lagar mat vid den tidpunkten. Och det går inte förändra i ett normalfungerande hem. Då helt plötsligt så blir ju det så mycket dyrare. Då kostar det alltså 141 kronor per månad mer än om vi hade haft rörligt månadspris. Och därför så blir resultatet, även om man lyckas skjuta diskmaskin, torktumlare och så vidare, minuspost på 64 kronor i det här fallet. Vad de här olika sakerna drar och liksom vilka timmar man kör. Och, alltså det är så individuellt. Bara en sån sak som du har lite smutsiga grytor, så tar de 20% mer energi och värmer upp vattnet och sådär. Det finns jättemycket sådana olika tips och sådär. Detta är ju liksom en generell bild så att ni förstår då att det finns inte så himla mycket att tjäna. Och faktum är att man till och med, även om man aktivt försöker skjuta förbrukningen, så är det inte helt lätt att ens spara en krona. Där blev det fel. Tjäna gör du ju inte. Spara gör du ju. Således, mina vänner, så kan vi konstatera att om du har en elbil så kan du spara rätt mycket på rörligt timpris. Om du värmer upp varmvattnet, både för att värma huset och duscha i hemma, så finns det under vissa omständigheter möjlighet att spara rätt mycket där också faktiskt. Särskilt om du har direktverkande el och in i och värmer vatten i en varmvattenberedare, då är det bra att kunna skjuta den värmen. Men om du bara har vanliga vitvaror hemma, du har ingen elbil, du har kanske värme via fjärrvärme eller pellets eller någonting som inte drar el, då är inte rörligt timpris någonting för dig. Om du inte är så här helt galen och tycker det är jättespännande och liksom du är uppe mitt i natten och lagar mat bara för att det går och så. Men det är en helt annan grej. Vanligt folk måste kunna leva normalt. Det finns faktiskt ett sätt att komma undan ännu billigare med elbil. Och det är genom att inte ladda hemma överhuvudtaget. Men det, mina vänner, det är en annan video. Så se till att prenumerera på min YouTube-kanal. Ge en tumme upp. Så hörs vi och syns vi. Ha det bra.